Hallå på dig, din spiskrigare. Hör ni, idag så blir det en äkta svensk klassiker. En liten god, trevlig ärtsoppa. Oj ja, den här soppan som många av oss säkert har smakat innan är både god och enkel att slänga ihop. Vissa av oss upplever säkert en liten hatkärlek gentemot det. Men om man gör ärtsoppan på rätt sätt så lovar jag att det blir mumsfilibubba i flabben när man sen äter den. Så nu sätter vi igång och gör en klassisk ärtsoppa. Jajamensan, den här svenska klassikern som har förtärts runt om i Sverige sedan 1200-talet är en riktig goding. Alltså, den är billig att göra, den är enkel att göra dessutom, plus att den är väldigt mättande och väldigt näringsrik dessutom. Väldigt enkel att göra, vi går på med ärtorna här nu, som jag bara enkelt har lagt i blöt över natten, cirka 10-12 timmar. Det gör man för att de ska kunna svällas upp. Man kan även koka dem direkt om de är torra, men det blir mycket godare när man gör så här, det går dessutom en aning snabbare. Så de här rackarna här nu, ska vi bara låta oss hela sidan. Vi ska fokusera på vad man smakar den här ärtsoppan med. Vi kommer bland annat ha lite sån här rackare här. Det här är ju stekfläsk. Eller, nej vad säger jag? Sidfläsk är det ju. Rimmat sidfläsk. Och den här skinnbiten här, plus fettet lite grann, kommer jag faktiskt att välja att skära bort. För jag vill inte ha allt mycket fett i min ärtsoppa. Det tycker jag inte är så himla trevligt att tugga i sig. Men den här rackaren kan man absolut spara. Den ska vi köra i soppan. Och sen kommer vi skiva upp den här biten i lite härliga tunna tärningar helt enkelt egentligen. Och varför vi äter ärtsoppa på just torsdagen, det beror med största sannolikhet på att under den katolska medeltiden, på fredagen där alltså, så var det ju en fastedag, det vill säga att man åt ju ingenting på den dagen. Men på torsdagen innan då så förekom det att man så här gjorde festmåltider som man verkligen åt upp sig, du vet. Och då var det ju ärtor, fantastiskt alternativ, plus fläsk som också klass och ärtor och fläsk. Det var ju fläsk överlag, rimmat fläsk, saltat fläsk överlag, var väldigt populärt på den tiden. Så det beror i största del på det, tack vare medeltiden. Sen har det varit bisålt den här traditionen sen ungdomstider helt enkelt. Och det är en fin tradition tycker jag. Skolmatsalarna brukar servera det väldigt populärt i militären och på andra kontor. Så det var populärt förr i tiden, lite mer än det är idag. Men det är fortfarande väldigt trevlig rätt och det har väldigt mycket historia bakom tycker jag. Och det är det som jag tycker är lite småfint. Hur som helst, nu ska vi dessutom ta och klyva upp en liten lök så här i mitten. Jag kommer hålla den nästan hel. Se till så man har roten kvar så den håller ihop sig. Sen ska vi egentligen bara gå in med ärtorna i kastrullen. Och här är ungefär 500 gram blötlagda ärtor som jag har lagt in i blöt här nu. Och till det kommer vi tillsätta cirka 1-2 liter vatten. Så jag bara langar i det. Så där någonting. Och det kittlas ändå till lite grann i brallan när man ser sån här grejer. Så här gula ärtor liggande i blöt och ska reda på att koka till. Det var väldigt gott att äta så här ärtsoppa i skolan eller var man nu befann sig om man åt så här på lunch. Eller liknande. Jag tycker det är fint liksom. Det är lite, ja men det är historiskt tycker jag. Det känns också som att det är något som har kokts många gånger under öppen lägerelden liksom. Det är fint. Hur som helst, vi kommer att lägga in lök här nu också hela. En liten morotsbit också, typ en halv morot. Rätt så stor sådan. Kommer dessutom gå in med lite härliga lagerblad. 2 stycken får jag åka i här nu. Och sen så lägger vi lite kryddpeppar. Här kan man välja så vitpeppar man känner för del och svartpeppar. Jag tycker att kryddpeppar har lite mer så här, det väcker till lite grann. Så 10 sådana här härliga kryddpepparkorn får jag åka i. Plus den här härliga biten från fläsket. Himla trevligt, den kommer såklart plocka bort. Och även en liten bit av fläsket här också nu. Jag upptäckte att detta kanske är lite för mycket fläsk så jag tar inte allting. Det här var ju typ så här, nästan ett halv kilo fläsk så vi tar typ med lite mer, typ så här 230-250 gram tänker jag att vi kör i där i. Och sen ska detta egentligen bara stå och putta. Men innan dess så ska vi gå i med lite örter. Nu, jag kommer att köra örterna i 2 olika versioner. Den ena versionen kommer, eller 2 olika omgångar. Den ena omgången kommer vara så att koka med liksom, så man får ut vilken härliga örter. Och då kommer jag göra en så kallad bouquet de garni. Det vill säga att man lägger örter i, som man bara så här, vad heter det? Man trär över dem i en tråd så här, man binder ihop dem. Och skapar liksom en fin liten bouquet av just örter som kommer att få ligga och puttra med. Så jag kommer att ge mig lite timjan här nu också. Har man inte tillgång till de här örterna som jag har hittat nu idag så kör på torkade örter. Det funkar lika bra. Kommer dessutom köra lite meiram. Nu meiram är ju en klassisk svensk ört, eller inte svensk ört kanske. Men det är en klassisk ört som används flitigt sedan urminnes sidor. Den har lite grann glömts bort tycker jag. Vilket är lite synd för den är väl så här. Den är släkt med kungsmyntan heter det. Och den är gjord av sig. Den är liksom, den är aromatisk såklart. Det är svårt att beskriva örter. Det är som att jag säger, beskriv basilika liksom. Eller beskriv rosmarin. Det är klurigt. Men det är en väldigt trevlig och fin aromatisk ört. Och används flitigt framförallt i medicinska relaterade ämnen eller grejer. Så, jag kniper bara ihop den här. Så här lite grann. Har man inte tillgång till lite tråd. Kör gummiband också. Det funkar. Men så här,
ja, helst inte, men det här i alla fall. Det här åker också i nu, så kan man ju enkelt fiska bort den sen. Så i med de här rackarna här nu, vrupp. Och nu kommer det bara att svärge djupt i nätet. Sätt på den här nu och låt det liksom koka upp nu. Sen ska det egentligen bara få stå och puttra, ja, men i så här 1,5 till 2 timmar ungefär. Vi kommer ut lite svartpeppar kommer jag langa i här nu också bara. Bara lite grann. Och såklart lite salt. Salt får absolut också åka i. Bara kolla på detta, man ser ju att det kommer att bli gott liksom. Man ser, det är som att måla en tavla, du vet. Man har morotsfärg, lite fina lökfärger där, gula ärtor i botten och sen den här härliga bouquet de garnier som kommer att aromatisera och göra den här lite godare. Vi kommer att gå in med örter lite senare också, plus det kommer att ha lite senap också såklart. För det är gott. Men nu ska vi bara låta det koka 1,5 timme till 2 timmar. Så där då, vid den här tiden nu, efter 1 timme och 40 minuter tog detta faktiskt, så plockar vi bara ut alla andra grejer, så här moroten, löken, bouquet garnier, även fläsksvålet och så här. Vill man ha det vegetariskt så skippa fläskbiten över helt och hållet och kanske kör lite vegetariskt fond eller liknande. Man kan absolut låta lite så här lökbitar ligga kvar, för det kan jag tycka är trevligt. Man kan också äta upp dem om du känner för det. Men, nu ser ni också att den blir lite mjölkig, det vill säga att den är inte lika klar och fin och transparent längre, utan nu liksom proteinet jobbats ut och stärkt sig från att äta några frisläpp. Och en annan cool liten grej, sån här finish grej man kan göra, det är att ta fram liksom en liten ballongvisp och sen bara röra om i ärtorna så här nu. För det finns ju som sagt ett litet hölje på de här ärtorna, vilket är rätt naturligt. Så bara veva omkring lite grann så här och så får man upp så här, kolla, all den här fnösket eller skalet från ärtorna som man sen bara kan plocka av lite grann så här. Jag visste kanske tar lite tid och tidskrävande och så, men det kan igen vara värt det för att få fram den här liksom härliga lena konsistensen samtidigt som man ändå bryter ner ärtan lite grann. Så vi gör detta en stund nu bara. Och det här är verkligen så ett litet kocktrick, du vet. Man samlar upp alla fnösken och alla skalet på så här bara tavlor från biten här. Man kan absolut köra en potatisstomp och bara stompa där lite grann. Man kan köra med mixer om man känner för det. Jag tycker att den här konsistensen är rätt trevlig liksom, du vet. Så den här kommer jag faktiskt bara ha kvar här nu. Vi kommer nu dessutom bara börja med att smaka av den här rackaren såklart. Ta lite smakprov. Det är gott. Lite mer salt, absolut, för okej. Man känner liksom så här en liten ton av kryddpepparn ligger där. Men sen vill jag också köra i lite sån här, lite timjan såklart också. Så nu kommer jag bara avsluta också med lite färsk timjan som får åka i. Detta är bara för att så här, jag vill mjuka upp det lite grann igen. Samma sak lite mer mejram. Så där någonstans. Bara för att så här väcka den igen, du vet. Du ger den lite mer så aromatik. En kyss av liksom örterna. Sen kommer att frigöras nu i slutet. Så den har djup från örterna. Men den har också så här nu friskhet från örterna. Som är lite mer färska. Aromatiken liksom kommer fram. Sen här tror jag nog nästan att vi är liksom redo för att lägga upp. Receptet kommer du såklart hitta i beskrivningen. Så här gör man alltså en klassisk, eminent ärtsoppa. Enligt konstens alla regler typ. Jag glömde nästan det viktigaste. Lite senap ska absolut också få i. Så det är trevligt klassisk. Skånsk senare faktiskt åker i den här rackaren.